Claes Ingesson började spela fotboll på Vättervallen i moderklubben Ödeshög. Karriären tog ordentlig fart i blåvitt i slutet på 80-talet, där Ingesson gjorde sig känd som en grovjobbande mittfältare, något som även gav honom en ordinarie plats i blågult under ett decennium. Främste landslagsmeriten är VM-bronset i USA 94, där Ingesson var säker i straffdramat mot Rumänien. Proffskarriären omfattade klubbar i en handfull europeiska toppligor innan han slutade som aktiv 2001. De senaste åren har Ingesson tränat Elfsborgs ungdomslag samtidigt som han varit svårt sjuk i myelom, en cancersjukdom i benmärgen. Nu blir han huvudtränare, något som han tidigare sagt att han aldrig vill bli. Men har inte du sagt någon gång att du aldrig skulle bli tränare? Jajamensan. Och det är knappt jag tror mig själv alltså. Jag är ju ingen riktig tränare. Jag är ju medhjälpare till Jesper då, som är huvudansvarig.